med Matcha din look. Simon som är chef för P3 Nyheter idag. Han är tillbaka 7:30. Tina, Kodjo och Hanna. Ja, så heter vi. Vi sitter här och bläddrar igenom mejl och tittar på vad som har hänt i världen. Yep. Mm. Med mera. Via internet gör vi allt detta. Precis, jag hittar nu någon, eller jag försöker hitta den här artikeln. Det är någon som har tipsat om att det är en älg som har gått till attack mot en 84-årig karl som heter Arne. Jag såg som den, tydligen har värjat sig med hjälp av sina gåstavar. Men jag hittar inte artikeln, jag bara ser den här bilden. Kan du inte bringa upp den från ditt fotografiska minne? Nej, jag har ju inte läst den. Nej, det var någon som hade fotat en framsida på en Blekinge i länstidningar. Men det får mig att minnas i somras när mina föräldrar var här så bodde de tillfälligtvis på min kolonilott. Ja. Och en kväll när de satt ute och njöt, så hörde de plötsligt världens... Alltså det lät som att någon blev överfallen. Någon som skrek och tumult i skogen bakom. Oj. Det är liksom skog bakom. Så där som att de bara kände att nu är det ett jädra gäng här. Vad gör vi? Det var väldigt läskigt. Men de fick i alla fall... jag gå och titta och då möttes de av en kvinna, en äldre kvinna. Som var ute med sin hund. Hon hade blivit attackerad av ett rådjur. Va? Oh, va? Hon hade en liten hund med sig. Den hade liksom rådjuret... Rådjuret hade ju ett jädra barn med sig. Så det var en rådjursmamma som var väldigt på sin vakt. Mm. Men detta har jag aldrig hört talas om. Och jag har ju varit där så mycket i den där skogen. Mm. Hon hade först sprungit på hunden och sparkat mot den. Så den bara... Wah! Liksom flög och skrek. Och då hade väl den här kvinnan tänkt... Du rör inte min hund! Ja. Så jag vet inte vad hon hade gjort, men hon hade väl kanske gått fram. Mm. Och då hade rådjuret vänt sig mot kvinnan. Och tydligen, när de attackerar, så sparkar de mot ansiktet och halsen. Är det sant? Ja! Ah, så hon hade hon blev jävligt illa tilltygad. Liksom. Till slut så hade hon kunnat värja sig. Jag tror hon hade liksom slagit mot det här rådjuret och kunde ta sig därifrån. Det var så jädra dramatiskt. Shit. Det där har jag aldrig talat om. Inte jag heller. Och jag har ju sett, det är så mycket rådjur i denna skog och på denna koll. Alltså, gud vad jag ser rådjur. Och jag har Irma med mig. Jag är aldrig rädd för de är så här, hej. Ja. Eller livrädda. Ja, och den här hade liksom verkligen varit så här, jag vet vart jag ska sparka dig. I ansiktet! Det kanske var läskigt. Det kanske var så här MMA-rådjur. Ja, det var väldigt, väldigt... Det var ju... Jävligt läppigt alltså. Det gick ju en dokumentär nyligen om den här mannen som blev anklagad för att ha mördat sin hustru. Ja, gick en dokumentär? Jag har bara läst om det. Ja, det gick på... Jag tror det var på radio. Det var ju fruktansvärt, ja. Tack, Kristoffer. Men det visade sig sen då... Han var ju... Alltså, ja, hon hittades vid en sjö. Ja. I hjälpslagen. Och han togs in direkt. Han anklagade den äkta mannen. Mm. Sen visade sig att det är en älg som har liksom mördat den här kvinnan. Och han har ju hela tiden sagt att han är oskyldig. Mm. Men det är ju liksom... Det är sån jävla sjuk men historia. Men då ser man inte hovavtryck och sånt? Ja, till slut så fick de ju ändå fram... Men det, alltså, det, jag tror att det... Ja, de fick ju fram det blev men alltså att leta, alltså veta att de ska leta efter älghår till exempel eller klöv, alltså det, nej, men det troliga, om ett par är ute i skogen och den ena dör, jag kan förstå att polisen är så här okej. Okay. Men det är väl också det man väl lärt sig från TV-serier att 95% utav fallen så är det närstående som utfört. Ja, så är det ju i verkligheten också. Det är ju den farligaste människan, för en kvinna är ofta mannen som lever med. Men vad sjukt, alltså jag tänker ändå så här, alltså just med det här rådjursincident, hur fan slåss man mot ett rådjur? Ja, för sen alltså, för skulle jag se en älg, då tänker jag, ja men fan lägger så här benen på ryggen, eller en björn spelar alltså, du kan inte springa ifrån den här. Nej, jag vet, men det är ju det man tänker. Och så, alltså, de flesta djuren finns ju någon form av så här instinktivt, men ett rådjur finns, alltså, man tänker ju att slå de drar. Slå mot ja, alltså, att slå, alltså, för vi pratade jättemycket. Ja. Vad händer? Nej, men man måste slå dem, och man ska typ slå dem med en påk eller någonting. Alltså, man måste slå dem hårt, för att när de går in i det här att de vill sparka. De vill ju sparka ihjäl dig. Det här, hon hade ju sitt barn med sig. Liksom. Så då måste man försöka slå dem hårt mot, jag tror, halsen. Ja, mjukdelar eller någonting. Gör som rådjuret, sitta på huvudet och halsen. Men svårt när de har de jävla klövarna i ansiktet på dig. Nu har Kristoffer hittat den här artikeln om Arne, 84. Så här står det. Plötsligt stod 84-årige Arne Johansson i Kyrkhult öga mot öga med den aggressiva älgtjuren. Han jagade den på flykten.
med gångstavan i högsta hugg. Det här var en måndagskväll. De stötte på varandra på, i bostadsområdet. Jag kan inte prata då. Bostadsområdet Kyrkult. Mm-hmm. Älgen som kom från ett intilliggande skogsområde betedde sig plötsligt aggressivt och vek tillbaka öronen. Tack vare att Arne Johansson har erfarenhet av hästar så visste han att han inte skulle vända djuret ryggen. Jag riktade mina gångstavar mot älgens ögon och skrek till, säger han till SVT Blekingenytt. Det gillade inte älgen som sprang tillbaka mot skogsområdet. Jag är tacksam för att jag är i livet efter det här. Men vad sa du? Jag har ju aldrig varit hästtjej, så jag visste inte. Ska man inte vända ryggen mot hästar? Vad gör de då? Sparkar de henne? Ja, eller vadå? Jag har inte hört det heller. Men har det de ingen jävla tjuvars heder? Gud vad läbbigt. Men man slår väl inte någon som väger... Att man skjuter alltså, inte en man i ryggen. Nej, men hästar har inte den moralen uppenbarligen. Nej, de inte. Men är det inte att man ska vara så här... Alltså, vad heter det? Flockledare. Jag fick någon så här light-kurs om att så här, du måste... var bestämd grejer. Jag lyssnade inte så noga. Men det var någonting med att man måste vara bestämd. Men det här handlar om när man träffar en argsint häst och då ska man titta den i ögonen, eller vadå? Aa, för jag vet ingenting om detta. Men att man kan typ göra sig stor och grejer, då blir de så här, ah shit. Och, men det kanske är som med hundar, man inte ska vika undan blicken först. Och så vet, ja, det vet vad vi gör? Hej hästmänniskor där ute. Ja. Kan ni höra av er? Och älgmänniskor. Ja, och älgmänniskor som kan gardera vad sig händer mot om man vänder ryggen mot en vapen? Arg häst slash älg? Ja. Hör av er, för vi har ingen aning. Mm. Vi har ingen aning. 72250 är numret och man skriver Peter och gör ett mellanslag. Skynda! Jaha, hörni ni, vad var det vi hörde där? Lord med tenniskort var det. Det kommer ju lite
bristfällig information från våra lyssnare angående hästar, tycker jag. Som Johnny som skriver, hästar gör fula miner när man vänder ryggen till. Ja. Gud, jag skulle vilja se det. Det är det värsta alltså som kan hända. Men de är ju alltid fula miner. Ja, och Jessica skriver, god morgon på er. För några år sedan i Lidköping där jag bor var det en älg som sprang in i vår gymnasieskola. Men ingen blev skadad vad jag minns. Hälsningar Jessica. Så det fanns inte så mycket mat. Alltså, det är ju en spännande historia, Jessica. Jag tycker den var fantastiskt spännande. Men just det här med, är det farligt att vända ryggen till? Blir man då sparkad i ryggen? Ja. Charlotte som har ridit i alla år säger att det inte alls är så. Att det inte är någon trigger för hästarna att man vänder ryggen till. Utan att det enda anledningen till att man inte ska vända ryggen till en häst som håller på att sparka sig är att man då inte kan väja för sparkarna. Nej, att man inte har koll. Men jag undrar hur många gånger har du väjat för hästsparkar, Charlotte? Jag får en helt ny respekt för dig. Half human, half ninja. Har du sett Matrix? Ducka för liksom en galen häst som sparkar bakut. Bara stå kvar, men duckar. Nej, jag ska köra sån här bakåt. Springa liksom hem. Jag är inte så jätteförvånad, för hästar verkar vara ganska lömska, tycker jag. Så att jag förstår att om man är i ett ridhus så är det ett jädra duckande. Precis, vi har alla blivit slagna av Charlotte och det går så jävla fort alltså. Pappa, mamma, jag förstår inte vad som hände. Hon är vi har inte fått riktigt bra svar på det här egentligen. Men Ante har ju skrivit om vilda djur. Jaha, vad överlag. Ska det handla? Det står så här. Han har skrivit under med Ante. Det gäller även björn. Folk tror att de går säkrare med ett gevär eller pistol, men då är det bättre att ha med ett stort granris eller dyligt. Vi möter av en björn. Upp med händerna, ser stor ut och skrik högt och tydligt. Det är du som är störst. Detta vet jag då jag känner den som arbetar på Grimsö som gjort exakt detta. Vid ett möte av en björn. Skulle tro att det är något som gäller de flesta djur. Rädsla och osäkerhet är aldrig bra, inte med hundar heller. Från Ante. Nu har jag jävlar. Hört. Ja, nu jävlar. Jag har också hört att man ska göra sig stor. Det har jag också hört. Så att det är väl ett tips. Men jag har också hört att man ska ha en bjällra. Och plingelingelingelingelingeling. Ja, men så det är ju för att de ska hålla sig borta. När man väl kommer bli konfronterad tror jag inte det räcker med att bara plingelingelingeling. Åh gud, jag hatar det där ljudet. Du kan ju sjunga lite kanske. Du behöver aldrig vara orolig för någonting. Men alltså, du kan bara brista ut i sång. Det kommer bli awestruck. Björnen skulle bli så här, oh shit my god, vad vackert. Den här, nu är det en signatur C som håller med Charlotte skulle jag säga. Alltså dumskallar. Anledningen att inte vända ryggen till är ju självklart för att kunna ha full koll på djuret. Det är djur. Vad som helst kan hända, hur snäll hästen än är. Va? Jag säger ju att det är lömska djur i så fall. Vad som helst kan för fan inte hända, hur snäll hästen än är. Stab you in the throat, motherfucker. Gud, alltså, jag hade inte räknat med det här. Jag är världens gulligaste häst. Så fort du vänder ryggen till. Vad som helst kan hända, den kan sno din bil, den kan bortröva din familj. I have your family. Åh gud, hör på den här då från Hampus. En kompis till mig skulle i våras gå en genväg genom skogen på fyllan och gick tydligen lite halvt vilse. Helt plötsligt blir han nertacklad av något och kollar chockat upp och ser att det är ett rådjur med ett kid som har stagat ner dem. Slutade med två brutna revben. Åh gud, shit. De är livsfarliga. Här är det någon som skriver om sin morfar. Där det står, min morfar är jägare likt som jag. En gång när han skulle gå fram till en älg som han nyss skjutit, trodde han, vaknade älgen till, ställer sig upp in till morfar. Detta slutar med att morfar hänger i älgens horn då han fastnat där medan älgen springer runt i skogen fram och tillbaka. Fram och tillbaka tills han lyckas övermanna den genom att på något vis strypa älgen medan han kastas runt i luften. Mm-hmm. Det bästa med detta är att morfars vän filmar det hela. Va? Jag kan säga att filmen gick varm på släktmöten åren efter. Med vänlig hälsning, Vildmarksungen. Jag vill säga så här, Vildmarksungen. Pics or it didn't happen. Skicka hit filmen. Alltså det låter som så här, att typ hans farfar är fan typ Putin eller någonting. Ja, alltså här skulle man ju vilja ha vem ett filmbevis bevis faktiskt, för det låter lite väl. Eller skicka det låter som, inte för att jag ska liksom ta ifrån dig detta, men man skulle vilja se det. Låter som inledningsscenen i Vasanisse, Åsanisse. Ja, jag har ju sett den då. Jag såg den på Gotlandsfärjan. Varför gjorde du det? Välkommen till Knohult. Den var bra. Den nya, jag har inte alltså, sett den. Remake den Michelle. Bra. Ja, okej. Okay. Säker. Ja. Okay. Linda hört av sig. Spännande. Hallå gänget. Mycket action. Hur fan är läget? Eller, vänta, är det här rätt? Jo. Hallå gänget, hur är läget? Med mig är det döfint. Lyssnar på er tre änglar. Vänder du ryggen mot en stridslusten eller arg häst? Ser de att du är på väg bort och därmed avtar faran. Hästen lugnar sig men iakttar dig noggrant och är beredd med
om, och är beredd om vändningen skulle ske. Ha det fint, Linda. Så det är två olika bud vi har där. Mm. Ja, okej. Vi har inte fått bekräftat att om man vänder ryggen så gör de något jävligt sneaky. Nej, det har vi inte. Men här har vi fått ett allmänt tips hur man ska bete sig kring ett djur som är argt. Så här skriver någon. Backa undan och ge djuret det utrymme som den vill ha. Ett friskt djur attackerar bara om den är trängd och inte ser en annan utväg än att fysiskt försvara sig. De visar först med olika beteenden och signaler som vi människor ofta inte förstår. Nej, okej. Okay. Då är det ju jävligt svårt alltså. Ja. Ja. Men man ska hellre fly än illa fäkta. Korrekt. Calvin Harris och Florence Welch med Sweet Nothing. Nu är klockan 7:54 och det betyder att det är lite drygt en halvtimme kvar tills vi får vårat torsdagsbesök. Ja, det är Tobias Boström. Ja, precis. Han driver en blogg som är uppskattad. Jobbar på Nöjesguiden. Han är duktig på diagram. Ja, precis. Och han är också duktig på att pinpointa vad som är hett just nu. Ja. Vad är snackisarna? Så att vi kommer att ha mycket att tala om, tror jag. Vill ni hänga med så lyssna. Han har fått i uppdrag att sätta samman lite diagram som rör morgonpasset. Mm. Jag kollar på dem, de är troliga. Så att det kommer att bli kul. Klockan 8 kommer han. Ja. Tills där ska vi prata om rådjur och älgar och hästar kanske. Ja, och hur man försvarar sig mot dessa bästar. Bästar, hästar. Really? Kul. Åsa Lisse. Ja, really. Åsa Lisse var bra. Ja, den var det. Men du måste se den. Ja,
Lizzo, Porter Robinson med Easy i morgonpasset i Petri. Vi ska fortsätta prata om hur man ska göra om man träffar på en aggressiv älg. Men det gör vi om en stund, för först ska Simon in här med nyheterna. Och det ska bland annat handla om det stora intresset för att köpa sex av barn. Tjenare Emma. Skulle verkligen vilja träffa dig. Den diplomatiska stormen kring Syrien fortsätter och Håkan Hellström blev den stora vinnaren på Rockbjörnen. Klockan är 7:30. P3. Ett försök att smuggla in 51 syriska flyktingar över Öresundsbron stoppades vid brofästet i Malmö igår. Fem män har gripits och är misstänkta för att ligga bakom smugglingen. Och på tal om Syrien och omvärldens diplomatiska storm om vad som ska göras efter den påstådda gasattacken där. Britternas premiärminister David Cameron har ju i flera dagar pratat om en snabb militär insats. Men nu backar han och säger att det måste till en debatt till i parlamentet efter att FN-inspektörerna är färdiga i Syrien. Det ser alltså ut som om uppgifterna om en attack så tidigt som den här veckan inte kommer att besannas, åtminstone inte med Storbritanniens stöd. Det som ligger bakom den förändrade inställningen från Cameron, det är en massiv debatt som pågår här i ett krigstrött Storbritannien. Ingen vill ha en upprepning av Irak, då Storbritannien gick i krig på grunder som senare visade sig vara helt felaktiga. Det fanns inga massförstörelsevapen i Irak. Staffan Sonning, London. Sverige igen. Skolinspektionens beslut att tillfälligt stänga internatskolan Lundsberg fortsätter att få konsekvenser. Rektorn har fått sparken och de som sitter i styrelsen för Lundsberg är beredda att avgå. En av dem är Sofia Orre. Om det är så att det är en fördel för skolan att någon eller flera av oss avgår, så har vi sagt att då gör vi det. Men där är vi inte ännu. Intresset för att köpa sex av barn är stort. När verkligheten i P3 la ut en annons på nätet där en 14-årig tjej sålde sex, så fick de över 100 svar på en vecka. Och Sanna Tvilling på Stockholmspolisens prostitutionsgrupp är inte förvånad. Det är precis den erfarenheten vi också har. De vi träffar på, unga personer som erbjuder sexuella tjänster på internet, de får extremt många svar via mejl, sms, telefonkontakter. LO tycker att arbetslösa får för lite i ersättning. De vill att de flesta ska få 90% av sin lön när man blir av med jobbet. Det här skriver LO-ordföranden Karl-Petter Thorvaldsson på DN Debatt idag och föreslår en förändring i 3 olika steg. Nu fotboll. Ikväll lottas grupperna inför höstens Champions League-fotboll. Igår kväll gick de 5 sista biljetterna till Milan Celtic, Zenit Sankt Petersburg, Victoria Pilsen från Tjeckien och till spanska Real Sociedad. Den största vändningen stod Celtic för. Skottarna hade förlorat med 2-0 borta mot Karagandy från Kazakstan, men vann med 3-0 hemma. Det avgörande målet gjorde James Forrest på tilläggstid. Och det rapporterade Radiosportens Mia Bryngelsson. Håkan Hellström, han blev den stora vinnaren när Rockbjörnen delades ut igår kväll. Oj då, det visste inte jag faktiskt. Ja, nej, ja, det här är som en märklig, underbar dröm faktiskt. Jag tror inte att någon av er kan förstå hur det här känns. Det är otroligt, helt otroligt. Så där sa Håkan Hellström i Aftonbladets TV när han fick pris som årets manliga artist, men också för årets konsert och årets låt. 2 rockbjörnar gick till Sara Larsson för årets genombrott och årets kvinnliga artist. Alla vinnare hittar du på vår sajt. Och med det sätter vi punkt för P3 Nyheter 7:30. Nu tillbaka till morgonpasset. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik. P3. Fan! För dig som vill ha ett alternativ till hela havets stormar, tryck 2 på din tonvalstelefon. Du har valt alternativ nummer 2. Tja, det här är Katrin Zetomierska. Jag älskar smal musik. Den ska vara smal. Carpe fucking diem. Villa Alfaggi. Humorhimlen. Bara i P3. Och när du vill i vår app Sveriges Radio Play. Det här Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.